Okej. Okay. Jag tänkte presentera bandet först bara för de tycker att jag får för mycket uppmärksamhet. Här har vi. På, vad är han? Kruse. På gitarr, Patrik Kruse. Robinson. På trummor, betongmannen Peter Pitebit Björklund. På bas, Christian Krippa Odin. Och gitarr, Magnus Paddan Remdo Rydman. Nej, men vad säger ni? Jussi Björlings museum och allt detta. Det passade väl ganska bra med... Så vad passade det bra med, sa du? Just så kan det vara. Är det just det. De slösar upp våra skattepengar, minsann. Skattesmitarna. Okej, det var fan underbart att vara här. Peace and love. What the? Där!